Alltså jag ger... Hej alla legender och välkomna tillbaka till ännu en video på vår kanal. Idag så ska vi reagera på ännu fler skumma par. Vi tittade på Ed i somras, om ni minns honom. Så vi har hittat fler lika roliga människor. Det här ska bli så roligt, det här är verkligen en favorit för mig. Men jag tycker att vi redan nu tar tummar upp det här och vi ska nå ett mål. 3323 likes. Där har ni det, då kör vi. Fan vad jag längtat efter det här, det är så roligt. Nej, vilket leende han hade. Ja, jag blev charmig. Ja, fast lite obekväm, säger jag. I'm Sean, I'm 47 years old, I live in Springfield, Ohio. Vad är första intrycket? Det här är Sean. Han känns som han riktigt såhär... Han är väldigt hållsam, typ såhär. Glad. Det här är ju alla tjejers dröm. Men du, jag tänker på när jag ser honom. Ned Flanders, nej. Ja! Ja! Oh! Ja! Exakt, Ned Flanders. Han är lite det här väldigt the good boy. Right now, I am living in this big empty house. I have 4 amazing children. Oj, 4 barn redan. Eller redan. I've been married twice. 2 gånger redan. Stackarn. Jag tänkte ju snarare liksom, uh-oh. Varningsbells, liksom, warning bells. I made an inventory of the type of woman that I was looking for. That led me to a Caribbean dating site. I met Abby. My god. Oj, vad ung hon såg ut. Abby is from Puerto Rico. Hon ser jättebra ut. She is everything I have ever dreamed about in a woman. Ja, det är väldigt kontrast. Hur gammal är hon? Det är väldigt svårt att se. Hur gammal är ni att hon är? För att det är väldigt svårt att kunna säga. Alltså, jag tänker 16 när jag ser den här bilden. Nej, men gud. Jo, det är min tanke. 16-18. Nej, men skämtar du? Nej, men vad tycker hon ser ut som? Okej, alla gissar nu åldern. Kommentera nu. Ja, men du kan köra det. Jag har ingen aning. She caught my attention with this beautiful face. But it's when I got to know her mind that I was like, oh my god, this woman is amazing. Hej, herr Nilsson! I love her passion. Love you. I love her dream. Det var ju väldigt passionerat. I am substantially older than Abby. You don't say. Abby's only 1 year older than my daughter. Oh! Okej, okay, 20. Vänta, var hon 1 år äldre än dottern? Ja, alltså hon var alltså 20. Det är jobbigt för dottern, jag tycker mer synd om dottern. Alltså hon är 20 och hon är verkligen inte 16, det är ju typ olagligt. Det är ju skönt att hon inte är yngre än dottern, men det är fortfarande stelt, alltså. Det är jättestelt. Vad hade ni sagt, eller om någon kanske varit i den här situationen, att ens pappa eller mamma började dejta någon som var typ samma ålder som sig själv? Gud vad weird! Ja men berätta, jag vill jättegärna höra era historier. Alltså det kanske är jättefint, men jag känner personligen att det är väldigt weird. Tänk om min mamma började dejta någon i min ålder. Konstigt. Jag måste säga något hemskt nu som dök upp i mitt huvud. Jag bara, om min pappa började dejta någon så här 20-25 år, jag bara, you go dad, började jag tänka nu. Det är så fel det där, det är så. Varför är det så improviserat? Du hade inte tyckt så i verkligheten, alltså. Du hade tyckt det var lite mer att stå mitt framför någon så här snygg tjej och hon skulle börja hångla upp din pappa. Nej gud vad konstigt. Typ på telefon om han hade ringt mig, jag bara, you go dad liksom. Men jag hade nog inte velat sitta och käka middag med mig, för det hade nog varit stelt, förstår du vad jag menar? Vad är det för skumt? I know there's a big age difference, but you know, she's very mature for her age. Så där säger alla, för bara säger det. Jag vet folk som har varit typ så här 25 plus och dejtat 16-åringar och de bara, hon är väldigt mogen för sin ålder. I am so looking forward to that first minute that I see you at the airport. I'm looking forward to walking up and wrapping my arms around you and kissing your lips. Alltså förlåt, nu tänker jag på en flashback på det här med Ed. Och hur det första gången var med honom, han träffade sin tjej och så bara, jag hoppas det här är bättre. You're everything I've dreamed of in a woman. Jag skulle aldrig våga göra det här. Alltså finns inte en chans att jag hade vågat göra det. Nej, det hoppas jag då fan inte. Men vadå, om 90 days ringer till mig, alltså det är ändå så här, jag kan vara med på TV liksom. Men okej, X on the beach nästa då. Gud vad trashigt om du hade varit med där, förlåt. Men det hade varit så trashigt. Du vet att du känner folk som har varit med dig. I'm hoping that everything goes well. God willing, I'll be asking Abby to marry me. Ja, han sa det. De har inte ens träffat och han planerar att gifta sig redan. Alltså för henne är det ju lite så här, om hon nu är från ett sånt område och det såg ut så som det gjorde på den bilden, så är det ju såhär, you go girl liksom. Alltså, jag tycker synd, det är hans dotter mest jag tänker på. There's a big secret about Abby and it could make or break our relationship. Hi baby, I got something to show you. 190 pairs of women's panties baby. 190 pairs of women's panties.
här. Va? Har den här snubben någon fetisch eller vad? Ja, det måste, alltså annars, va? Åh, vänta, vet du vad jag tänker nu? Det är så här, han bara, jag har sett det här med att tjejer säljer trosor. Han har skaffat sig en tjej. Men varför skulle han vilja ha en tjej som säljer trosor? Inte vad hon tjänar pengar åt honom. Ja, det är därför hon bor där. Du är så dum alltså. Han har tänkt att han har skaffat en business. Kanske jag som ska åka dit och skaffa någon ny istället alltså. I love you and I'll see you soon. Abby has been reselling clothing out of her house to make an income. Oh, hon säljer det bara. Okay. Johnny is my best friend. He and I have known each other for 25 years now. Go ahead and pick up some of those panties and stuff them in the sun. They're not used, are they? Till och med han blir orolig. Let me show you something. Is that for me? I am on my knee. De är bästa vänner och de har inte ens pratat om henne. She's got this ex-boyfriend. Uh-oh. He's like old, like 64 or something. Wow, och då är han värsta ungkaren jämfört med hennes ex 64. Chris, he strikes me as your stereotypical American sugar daddy. Gud, vad läskigt leende. Men det är bara jag som får en weird vibe när man ser det här. Det är clownen. I told Abby that as long as it's just friends, I'm willing to let past be past. Det är ett ex som hon umgås. Ett ex som är väldigt mycket äldre som hon fortfarande umgås med. Som, och de är bara vänner. Jag skulle aldrig kunna vara vän med ett ex. Va? Nej, aldrig i hela mitt liv. Du har inga ex. Det beror helt på hur det tar slut. Ja, men jag skulle nog inte vilja ha en relation överhuvudtaget med så. Jag vet inte, det känns konstigt. I'm going to meet Chris when I go down to Haiti and the outcome of that meeting is ultimately going to determine whether or not I propose to Abby. You know, I'm not going to share my wife. You'll never be somebody's second choice. No, I'm not going to be somebody's second choice. Nej, men sluta! Oh my god! Jag ska inte skratta åt det här, men alltså, oh my god. Det sjuka är att Konrad börjar ju typ gråsa lös. Nej, men jag... Det blir hamnlig, jag... men skojar, han blir helt tårugg. Jag sitter nej. Här och bara, oh my god, herre jävla, nej. Och bara nästan börjar skratta, men han börjar gråta. Nej, jag blir bara... Jag... Nej då, kolla hans ögon, kolla hans ögon. Kom igen då, va? Var är tårarna? Hade det där fortsatt så hade du... Nej, jag blir lite obekväm snarare. Du sitter och snacksar så mycket när du tittar på det. Det är kakor, apelsiner, mandariner. Cola, ja men det är ju film. Det här är... Sätt dig nu och gör som Emma. Öppna en liten burk cola. Sitt och knapra på en pepparkaka. Vi vill ha drink report. Skriv vad det är för något ni dricker när ni ser på det. I hope it works out for you. Yeah. I really do. Och jäklar vad mycket bagage. Men gud, varför har han så stela kläder på sig? Ja, väldigt formell. När jag blir så här gammal, ska jag se ut så här, tycker du? Det ser redan ut så där. Han ser ut som en lärare, du vet, en gammal mattelärare eller geografilärare eller någonting. Det gör han. Okej, så nu är vi i Haiti, verkar det så. Varmt det blev här i lägenheten, känner jag. I'll see you in a little bit, babe. Det är så stelt varje gång. Get some help. My name is Abby, I'm 20 years old and I'm from Port-au-Prince, Haiti. I live with my parents and my three brothers. Oh, undrar hennes föräldrar tycker. I go to school from 7 in the morning to 4 p.m. Oj, hon går i skolan fortfarande. Ja, men det är jättebra. Man har ju hört om vissa folk från andra länder som kanske går i skolan typ så här 3 timmar en dag. Det är ändå från 7 på morgonen till 4 på dagen. Det är fan mer än vad vi går i skolan. Hon verkar inte ha det för dåligt ställt liksom. The more educated you are, the more opportunities are coming to you. Dream of a better life. Maybe I will have some kind of future with Sean. Nej, vad söt! Elin pratar! Ett djur. Och Emma bara, woo! Sean is a gentleman. He put me first. Det ser ut som en maffiaboss där. Oj, oj, här har vi hardcore Sean. My mom and dad are concerned that I'm gonna get played. Gemon ni kunna bobel Paola på så det lunch för på tavol. Après ça va gagner une vernissage. Mamman är ju orolig, men alltså det är bra. Det betyder bra mamma, för det ska hon vara. Han är 27 år äldre än henne. Ja, 47, ja. Wow. Que c'est bien d'aller me bouler. Parce que son petite, on sert petite fille à me, va mes trois garçons. Nu har de checkat in på ett Airbnb med hennes kompisar. Ja, oh, vad snälla de är som säger stötta henne. Ja. Sean wants to meet Chris. I told him that me and Chris, we are still friends and we keep seeing each other. He's 64 years old and he's from the United States. Han är så läskig alltså. I'm just friend because I wanted a serious relationship that could lead to marriage. Och det vill inte han då, eller? Han vill bara leka runt, eller vad? För det första, varför är han där istället för att vara i USA? Jag kanske jobbar där eller någonting, jag vet inte.
Men det kan ju vara att han kanske skäms för att ta med henne tillbaka. Om han har så här rika kompisar och grejer. Man vet aldrig. Han kanske har barn och så inte vågar säga det till sina barn. He has been talking about this Christoph for 2 weeks now. Like every day. Jag förstår. He's like your ex, so why are you still? He's teaching me. He taught me a lot of things. Don't do that with your eyes. And I don't. Hon bara, jag orkar inte lyssna. You don't want to have to choose. Precis. Ja, jag gillar att vännerna i alla fall, de verkar fatta oss, eller vi, som vi alla andra tänker. Ja, alltså om det här hade varit eran kompis, vad hade ni sagt liksom? Vad hade ni så här stöttat henne, eller hade ni varit oroliga? Vill du vara ihop med Ned Flanders eller It-clownen? Det var spännande! If it all goes well, by the time I head back to the United States, we'll be engaged. Nu ska de träffas. Jag är så nervös. För hans skull? Ja, eller för bådas. För hennes, för hans. För jag vet inte. Kolla, hon är helt känslosam alltså. Det hade jag också varit. Gud, mitt hjärta bultar också. Men hon verkar ju genuint glad att hon kan komma i alla fall. Det är skönt det. Jesus. Jag vet inte, jag tycker det är lite stelt. Eller, jag vet inte varför. Nej, jag tycker det är gulligt. Hon är typ ledsen. Hon är ju helt seriös emotional. Hur kan du tycka att det där är stelt? Men jag vet inte, hon såg så ung ut och han såg ut jättegammal. Ja, det är inte det. Alltså, hennes känslor är ju typ mer äkta än hans känns som. Eller så här. Jag vet inte. Jag blev ju så här, jag bara... Säg till vad ni tycker. Men jag blev så här, ja. Ja, vad gulligt. De ser jätteglada ut båda två i alla fall. Ja, det verkar ju äkta alltså. Jag trodde inte det skulle vara så här strångt. Det var sjukt alltså. Jag är så chockad. Jag tycker det är bättre än att han inte har glasögon. Han ser ut som en lärare, jag tycker det är osexigt. Jaha. Förlåt, det ser jag av dem då. Men han har så här gubbglasögon. Titta, han ser ju 1000 gånger yngre. Här ser de typ ut mer som ett par, annars ser det ut som hennes pappa. Ja, alltså han ser ganska bra ut alltså. Ja, utan glasögon tycker jag han ser, alltså han har bra ansikte liksom. Nå, vad sattar du med? Okej, nu var det lite gulligt alltså. Åh, första pussen! Okej, high five dude! Jag vill ju säga till den här tjejen, alltså bara kasta kondom på henne. Öppet mål! Alltså, nej, alltså jag blir orolig för den här tjejen. Alltså, gud my god. Oh. Nej, men alltså hon är 20. Hon får göra vad hon vill med sitt liv. Ja, jäklar, det är slitet alltså. I still question her relationship with her ex-boyfriend Chris. Until my questions are answered, I can't in good conscience ask her to marry me. Förlåt, men får jag bara säga där? Kolla på henne där. Alltså hon ser ju skyldig ut. Tycker att hon ser som att hon typ skäms lite, men samtidigt så vill hon ha kvar det. Typ så, den känslan får jag. Det är ju någonting bakom där. Oh, I'm looking forward to my relationship with Chris. With Sean, not Chris. Nej! Alltså jag... Sa ju det. Alltså från att vara så här asgullig säger hon clownens namn. Psykologiskt, jag säger det, man ser det på henne. Sen vet inte jag om hon faktiskt gör någonting, men det är ju liksom typ känslomässig otrohet. Och vad elakt att hon tog med det här. Hon bara, helvete. I nästa avsnitt så får ni se Sean och Abby prata om sin första mysstund. Och det alla har längtat efter. Den stora konfrontationen mellan Chris och Sean. Vem kommer Abby välja?